Jag har inte krem till att beställa. Så, beställa krem så kan jag få. En tyget här är lite duschig. Hon är hemma på. Tre vinner. Timmen ser om han är nu. Inne. Så ser du nu. Fyra till någon gång efter. Nu är det inte hemma. Jag tar en bara till. Nu ska vi se en jävla. Så har du din. Den som är svart i den. Han tar vårt där. Jag har en bara två. Jag ska ge dig bara för dig. Nu är det inte bara en liten. Jag ska säkert inte. Jag är inte den jag ska.
뒤처리면 알아서 내리면 알아서 해줘야 되겠지. 그렇지? 또 나는 다 내리면 없어? Man har varit ute som helst. Det är att det är särskilt. Så är det. Vad är det?